Ett, två. Hej! Det är vi som är Simple Productions! Ja! Vad ska vi säga idag, Simon? Va? Vi tänkte att ni skulle få en inblick i våran kreativa process bakom våran nästkommande film idag. Nu kör vi! Hallå, Pelle? Mm, hej! Vad håller du på med då? Ja, men jag skriver lite manus bara. Jaha, till vadå? Till våran film. Ah, okej, okay. Den nya eller den gamla? Den nya filmen. Den nya? Har du kommit på något då? Jag har flera idéer, men en som jag har fastnat för är en värld med existerar bara massa djur i världen. Okej. Okay. Och så får man följa två katter. Jaha. Och det grejen med den här filmen är att det händer inte ett piss. Okej. Okay. Det är liksom bara två katter. Och sen, mitt i halvvägs in i filmen så, så får man se att det kommer ett lodjur också. Okej. Okay. Men så det är lite som Exorcisten typ? Lite. Ja. Det är lite som Exorcisten. Bara någon handling? Nej. Nej. Det är det som skiljer den från Exorcisten. Okej. Okay. Nu känner jag lite att jag fastnat här i manusarbetet. Då är det alltid bra att röra på sig för att få igång cirkulationen. Det är klart. Ja, det är klart. Vill du läsa eller? Ja, visst. Ja, vad tycker du? Det är ju svindåligt. Alltså? Det är ju sämst jag någonsin läst. Du tycker inte katt är det en funkar eller? Inte direkt. Men ja. Ja, jag håller på med concept art nu då till våran film. Och vi har... Det är inte riktigt samma story nu. Det är väl ändå så att det är inte de här två katterna längre. Utan det är två stycken killar. Nej, det är inte två stycken. Det är fyra stycken killar. Och du börjar med den första killen då. Som han är bara hemma så får han den här guldringen. Som är magisk. Så tänker jag, fan. Den här kan jag inte göra. Så måste han förstöra den. För den är man kan ju inte ha en magisk ring liksom. Och så känner de så här, vi måste ju fan förstöra den här någonstans. Man kan ju inte förstöra den i en skog. Det går inte. Nej, det går ju faktiskt inte. Vad ska man göra? Jag vet inte riktigt vad de ska förstöra den i. Nej. Någonting som är alltså väldigt varmt typ. Mm. Typ eld eller så här lava och sånt. Mm. Men typ så här vulkan typ. Vulkan kan funka tror jag. Då skulle man kunna säga så här att den här ringen var gjord i den här vulkanen också. Att det är så här, typ den måste tillbaka till där den kom från början. Ja, exakt. Ja, men det låter väl bra eller? Ja, men det blir nice. Alltså det är ju en nice idé. Men det känns typ som att vi kommer behöva riktigt nice musik för att ta den till nästa nivå liksom. Så det blir verkligen en hit. Men jag tänker mig något riktigt, något rockigt liksom, väldigt upptempo och bara... bara på ja. Hela tiden. På! Mycket driv liksom. Mycket trummor tänker jag. Ja, jag tänker en stor bongotrumma, ett bongotrummo-solo. Mitt ja, i låten. Ja, nej, men jag tänker mer, nej. Jag tänker mer feta grejer som elgitarrer och sånt. Ja, jag tänker mer bongotrumma. Ja, jag tänker mer elgitarrer. Jag tänker att vi skulle kunna göra en låt med bara... Ja, med elgitarrer, ja. Men det tänker jag också faktiskt. Men vi provar lite det. Jag tänkte med något i den här stilen typ. Woo, yeah! Woo, yeah! Woo, yeah! Jag tänker om vi skulle kunna få in någonting med våran gamla idé då, som blev den här, att vi har med katt
katter då? Nej. Typ att vi har kattljud i låten. Lite mer episka grejer och kanske lite mindre katter. Lite typ, större katter menar du? Typ lo. Typ inga katter kanske. Och du grejer. Tänker mycket instrument. Jag tycker vi kanske nog köra bara djurläten. Ja, men vi kan ha mest instrument och så kan vi ha inga djur.